Jag har inga ben, men jag går omkring som om jag hade. Bilarna har inga ljud, men de kör omkring som om de hade. Husen har inga fönster, men regnet gör ljud som om det fanns fönster. Männen svänger med sina överkroppar som om det fortfarande fanns något att erövra och försvara. Barnen leker, men det har varit vuxna sedan lång tid tillbaka. Solen lyser, men himlen är på semester. Begravningar hålls, fast ingen längre är intresserad av döden. Människor snor, fast allt är gratis. Jag går upp på ett berg som är platt. Gräset kallas grönt, men det var många år sedan det ändrade färg till blått. Jag åker båt på en vattenlös älv. Jag försöker hitta någon mening i allt detta. Att jag finns till en stund. Att det växer ut nya tår på mina fötter nästan varje morgon. Thank you.